vi ska göra ett typ av hår och ögonbryn. Så vi öppnar den senast sparade filen som var nummer 11 för mig. Vi går på och sparar den där på en gång. Den ska då heta... Hitta rätt ställe. Cartoon Character Scenes. Och då blir det i så fall nummer 12 för mig. Vi börjar med ögonbrynen. Och kollar vi då i wireframe mode så är ju det här över. Så om jag högerklickar och väljer face så väljer jag... Vi får se om jag fick tag på rätt. Jo, så. Och se till att det är ingenting bakom som är selectat. Så de där. Och så gör jag en extrude. Tar mitt scale som är kvar i verktyget. Så. Skalar ihop. Så. Stämmer på ett ungefär. Tar vertex mode. Och så ska jag se om jag kan justera det där lite bättre. Så säg där. Den behöver jag kolla så att det är rätt. Vi har den. Flyttar den lite neråt. Vi har den där. Flyttar den upp. Och så väljer jag den här. Flyttar neråt. Och så den sista. Typ så. Så. Och nu har ju de flyttat sig lite i djupled. Så får jag justera här. Ut. Ut. Och här får det inte heller bli något konstigt då. Typ så där. Kanske att vi ska se till här att den är i harden edge så vi ser vart den där aningen för långt ut. Ja, det duger. Väljer face, väljer de där två igen, gör den till extrude, flyttar ut den lite grann. Så kanske. Scale mode. Skalar ihop lite grann. Så att den får en. Så. Och så tar vi vertex mode. Tar de här. Move tool. Flyttar in lite grann. Så att det går in. Den där kanske kan vara kvar. Så. Enkla men möjliga ögonbryn. Så, siffran 1 igen. Ska vi göra hår? Då ska vi använda skallformen. Så jag ställer mig från side view. Högerklickar, väljer face. Och så tar jag de där. Och så håller jag en shift, så tar jag där. Jag tar den och den. Och sen tar vi shift igen. Och jag vet inte om det är svårt att se. Där och dit. Så kollar vi på den. Så, som en någon slags mössa. Så med de facesarna vald så går jag på Edit Mesh Duplicate. Så. Då har vi, ska vi rensa lite grann i den här listan här. Så vi klickar bredvid. Tar och markerar båda de här två. Så går vi på Edit, Delete by Type, History.
Så, och även den här stornoden som nu heter för mig Polycube 3, tar vi bort historiken. Och när jag selekterar de här olika så ser jag ju att den övre här, det är karaktären, så kan jag namna den till body. Och sen så har vi den under här, det är håret. Här. Och då kan jag mittenmus dra dem ur. Och så kan jag ta bort den här nodden, delete. Sen har vi ögat, och det där är ju karaktärens vänstra öga, så vi kallar den för L, I. Och så markerar jag den här, och då är det R för right eye. Så. Ctrl S för att spara. Jag tar tag i håret. Gör så här att jag högerklickar vid tomheten ovanför, väljer vertex, markerar alla vertexar på håret, tar mitt move tool, dubbelklickar på det och så väljer jag istället för orientation world så väljer jag orientation normal. Och då har vi den här symbolen som dyker upp, det är lite mitt i där. Och där finns ett N, där kan jag dra i den försiktigt. Står jag så här så kommer jag se vad som händer. Då flyttar de sig utåt i liksom varje vertex normals riktning. Så där så skapar jag ett litet utrymme mellan håret och huvudet. Så, och så går jag tillbaks till World Object Mode. Markerar min karaktär, högerklickar över layer temp och tar add selected object, och så gör vi R. Ska vi se, båda ögonen är där och karaktären, så jag bara kommer åt håret. Sen ska jag justera det här lite grann så att det blir aningens likt ett hår. Finns ett färdigt material som jag kan högerklicka, add existing hair material, så ser jag bra. Högerklickar, väljer vertex, och nu vill inte jag att det ska bli helt lika på båda sidorna, så då tar jag bort symmetry och väljer off. Väljer bara den här och så flyttar jag den där neråt och inåt, lite utåt för någon sån där. Tar de där, flyttar upp lite grann. Den här flyttar jag lite bakåt. Kanske till och med ska släcka mina image planes. Sådär. Flyttar ihop lite. Gör någon justering här. Så det inte blir för helt plan i nacken där. Den där tittar vi lite neråt, så de här två pyttelite upp, och så den här får åka ner och behöver vara lite utåt, så. Och sen här så skulle vi kunna ta och jämna till det hela ut lite med den. Den här drar vi ihop lite. Så, och samma på den här. Den börjar vi med. Dra ner lite. Ut lite. Och den här in och ut. Typ så där. Då ska man kunna justera lite här med, men då ska jag mer göra de där typ lockarna som han har framåt här. Så då tar vi, vi ser om vi ska vara noggranna här, att det är här över, så det är typ den, de där två, det ska bli den första.
Då gör jag en extrude. Drar ut den där en bit, typ så. Kanske där. Och här får jag upp det här verktyget, så på divisions så skriver jag 4. Och så testar vi, om vi tar bara scale tools, vi skalar ihop den där. Så. Så blir den lite fint formad. Vi väljer vi ser om vi kan till och med flytta ner den där lite. Så. Vertex mode. Vi ser om den vill vara med där. Då ska vi göra en liten böj på den här. Så ställer mig framifrån och så försöker vi forma den här. Så att den ser ut som en... Vi tar dem upp, de där. Upp. E för rotation, vi roterar dem lite, flyttar upp de där tre, E för rotation, move tool, så den där, jag råkar liksom dubbelklicka på dem, så, och den där typ. Så ungefär. Och så kanske man vill runda den här lite då, då. Så de typ in. Den där in. In med den. In med den. Något sånt. Och så sen gör vi en liten till här. Så jag väljer Edge. Tar den där. Gör en till Extrude. Den är lite kortare. Så. Den får ha 3 divisions. Jag scalar ihop den. Så. Flyttar också den lite neråt. Kanske drar ihop så att den inte skimmer där. Så, högerklickar, väljer vertex. Tar tag i de här två. Move tool, flyttar, e-rotation tool. Rotera lite så. Move tool. Så tar vi de där två. E för rotation tool. Roterar dem lite. W för move tool. Och sen kanske vi flyttar lite mer för hand. Så. Lite, eller in där. Ja, men det där duger ganska bra. Så, då har vi gjort den första delen av håret. Så, nästa här då är att vi vill ju inte ha den här glipan däremellan. Så då ska vi göra en liten extrude av den kanten. Så jag högerklickar, väljer face, eller edge, dubbelklickar. Och har man tur så tar den hela loopen runt, annars så får man vandra med skift där. Men här gick det bra. Så jag gör en extrude. Se till att jag tar tag i blå pil. Och drar försiktigt ner. Nu gör det inget att den möter. Vi vill att den ska döljas där helt enkelt. Så.
Shift och höger musknapp och Object Mode. Testa nu genom att hålla, ta siffran 3. Då ser vi att det är, den går igenom på vissa ställen. Då gör vi så här. Vi tar Vertex Mode, allihopa valda. Siffran 5 och även siffran 3. Och så tar vi Move Tool, dubbelklicka på den och väljer Normal. Och så går vi i Normal Mode här. Så. Tills vi inte ser att det här huvudet åker igenom. Så. Så siffran 1 igen. Då är karaktären färdigmodellerad.